Tja, Max Nyman, och det här är avsnitt 42 av My Life in Minecraft. Det låter hela tiden som ett skelett här. Jag antar att de är under huset. Men jag är inte säker. Hej far. Jag vet inte, om jag dör honom då kanske inte det fåret kommer tillbaka. Jag är inte säker på det. För att det är många som säger att jag vet att fåren spanar efter siden. Och då kan det faktiskt hända att de inte kommer tillbaka sen. Vi testar. Kommer han tillbaka där då kanske tar längre tid för att de kommer tillbaka. Jag vet inte. Här är vi lite grått. Nej, ingenting. Borde vi täppa igen. Så där. Och så där. Okej. Jag hade tre olika idéer för den här gången. Ett är att bygga en farm här, en sån här farm som finns där. Här istället en riktig sån. Helst automatiskt också, men eller automatiskt gör inte så mycket för det är väldigt lätt att farma sån här ändå, men andra idén var att bygga en liten brygga ut här åt andra hållet och ha en liten fiskestation. Och tredje är att bygga färdigt det huset där borta. Jag tror inte jag kan bygga färdigt det huset riktigt än, men jag kan nog ta och försöka bygga färdigt det så mycket jag kan. Så. Så jag ska se hur mycket. Vi har ganska mycket inksax har vi. Vi har till och med lite grå dye. Jag tror det är grå dye vi ska ha. Den och en shear som vi redan har på oss. Borde vara med oss hela tiden. Grå dye måste vara den. Jag gillar att den här ser ut som den där. Men det är antagligen den. Det är väldigt vilseledande. Light grey dye, den här är den. Så. Den ska vi alltid ha på oss ifall det kommer ett får eller någonting. Och vi ska också färga våra vanliga wool till. Ja, där är den mörka då. Vi kan göra lite mer mörk sånt så att vi har det på sedan. Grey dye som vi kan. Det var inte många vi kunde. Men ja. Okej. Ska vi se vad vi kan bygga med här. Det börjar bli natt också. Vi tar den lilla genvägen här. Precis bredvid. Det var någon som räknade ut att det var exakt lika många block från de här och det, ja, det är ju ganska självklart när den sitter som en fyrkant, typ. Den här, jag tror inte ens den här skulle kunna vara snabbare. Oavsett om den bara gick rakt så skulle den varit lika många block att gå. Eller skulle den? Ja, det skulle det. Så den kan inte vara mer block. Den kan inte vara mindre block. Om den inte skulle bara gått rakt över hela alltet. Men det gör den inte. Så den är min lilla genväg som är helt onödig helt enkelt. Det här behövs facklor. Då gör de. Så vi ser här uppe. Bara lägger lite facklor här så man kan se. Någorlunda bra. Vi behöver sten och grey dye här. Eller grå ull. Sten grillade jag precis innan va?
Jag gissar var det. Ja, precis. Så. Här uppe behöver vi staket och vi har lite staket. Här räckte precis dit. Okej, bra. Här har vi ingenting. Men vi har lite fönster. Fönster, vad har vi för fönster? Vi har sådana fönster bara för att 1.8 hade inte kommit ut när vi väl byggde detta. Så. Så vi har vanliga fönster och då håller vi oss till vanliga fönster. Vilket betyder att de här är helt onödiga. Det är inga monster här, va? Nope. Bra. Drar vi tillbaka och först ska vi sova. Aj, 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 aj. Vadå? Håll köpt med dig. Kan du aldrig dö? Ja, just det. Jag installerade moddet så nu får jag pengar. Så. Det betyder att jag kan samla pengar på min My Life i Minecraft värld för Tale of Kingdom moddet. Lite OX. Lite O... Vad säger man? Oplanerad. Oplanerad vinst. det var jag inte beredd på, nej. Och jag har ingen aning varför det hände. För det ska se ut exakt likadant som det gjorde innan. Den här dörren är inte öppen. Och ingen annan dörr också öppen, så... är något fönster pajat? Nej, det är en spindel. Oj, jag är min hund. Ni kan sitta ner båda två. Spring inte runt överallt. Så. Där kan du sitta. Okej. Kan det vara för bara för att jag har lagt de här kistorna här? För det är det enda jag har gjort. Huh. Det är som om vi har ett svärd i handen. Enda gången jag inte försöker hålla ett svärd i handen. Då kommer de. Testa igen. Sitter han ute och kollar på mig, säger spindeln. Oh my god. What? Hur lyckades jag nu då? Jag gjorde ingen skillnad. Ja. Vad behöver jag med mig? Jag tror faktiskt jag ska kolla mina ugnar. Jag har ingen sten alls där i. Då ska jag lägga i stenar. Ta ut det och lägga den här. Så. Och medan det grillar så ska vi gå och fixa ett... den här utplatsen här borta. Min creeper borta. Creeper gillar att... sådana här platser har jag hört. För när jag ska dra ut melonerna först. Alla är klara. Okej, men den här bryggan är väldigt klen. Jag sätter såna här bara för att... bara för att det ska se lite mer modernare ut. Så. Det blir inte lika mycket brygga, men det blir... det blir mer framtidsaktigt när jag har det så här. Framtidaktigt ska vara alltid så här glas som är bara glas. Inte någonting annat. Det ska helst inte sitta fast i någonting och grejer. Det känns som framtiden. Och så vill vi ha sista... jag har såna logg, så här. Det betyder att jag måste hugga ner inga av de träden som är här. Och ingen aron-träning jag har på mig. Okej, vi fixar den sen. Den här vägen. Gå in till mitt hus. Och jag har träplankor med mig redan.
här är en grotta, jag vet. Den ska alltid låta äckligt varje gång. Den här vägen ska också ha en gång i sig, men frågan är var den ska leda. Helt enkelt bara ut och in i den här, antar jag. In där. Jag gillar inte att den går direkt in där och sen direkt dit, liksom att det är som en ett stort L åt fel håll här. Det ska mer vara att den har sin egna väg här och den ligger bredvid. Och så är det. Okej. Okay. Där i mitten kan vi inte lägga så himla mycket. Det ser helt okej ut. Inte bästa, inte sämsta. Kan ett glas sätta fast sig med en slab? Det kan den inte. Jag gillar att den går sönder. Och så lossnar de bara, så får man vad man gör. Jag ska skira en litet får här. Nu är det null. Och du kom tillbaka här, ja. Nästan direkt. Okej, okay, men då dör vi alla får så att de kommer tillbaka. Du kommer komma tillbaka sen. Förlåt, men du kommer komma tillbaka sen. Den här vägen vill vi ha ut här då. Vi vill också att havet var djupare här. Får jag om man ska fixa det efter eller innan vi fixar det nu. Vi vill inte gå ner i havet för då kommer det ta extra lång tid att gräva den. Så bara gör det ett steg djupare. Kanske till och med djupare sen, men då om jag gör det mer djupare än så här då. Då kommer jag göra det när jag inte filmar. Jag vet inte hur många som vill se mig bara sitta och gräva ett hav. Jag kan snacka om lite bra saker så länge. Till exempel att jag ska ta tillbaka grejsen i slutet, frågorna i slutet. Kanske inte lika seriöst, eller de var kanske inte så himla seriösa med början heller, men lika seriöst menar jag att jag kanske inte sitter i 2 timmar och letar ut rätt högst upp rankade kommentarer, utan jag går igenom bara lite snabbt så jag kanske kommer missa någonting, men det går mycket lättare för mig att få ut de grejerna också, så att jag både kan ha det och ja, helt enkelt. Det känns bättre än att inte ha det alls i alla fall. Så. Hur känns jag ut en gång nu? Jag försöker gräva här så länge. Men jag ser en rund i alla fall. Och så tänkte jag också göra att efter jag har spelat in detta så kommer jag ladda upp. Wow! Jag glömde av den. Ladda upp den här världen på min hemsida. Och för de som vill ladda ner den helt enkelt så kommer ni kunna ladda ner den i infofältet. Kommer det finnas en länk till den här. Och någon gång ibland så kommer jag ladda upp den här världen, uppdatera den. Så det här blir första liksom uppdateringen, om man säger så. Nu gör det ett steg för långt ner. Så ni kommer kunna ladda ner den och rankade kommentarer där tillbaka. Jag vill helst inte att den här serien bara ska bli ett, ja, det är en vanlig serie, utan jag ville att den skulle vara lite speciell och det var därför jag tog de här grejerna i slutet. Men sen blev det lite för mycket jobb och det var därför jag tog bort dem, och det verkar inte vara så många som skrev så vettiga frågor. Nästan inga frågor överhuvudtaget faktiskt. Det har ni ju märkt själv att jag svarar på väldigt osvarbara grejer, om man säger så. Det går inte riktigt svara på, utan de är mer liksom, du är bra, typ såna här frågor. Och man kan inte svara riktigt på någonting sånt, man bara tack. Så
Jag hoppas på mer frågor nu i alla fall. Skriv mer frågor. Inte bara... inte bara grejer som inte går att svara på. Det är alltid de som blir mest upprankade, typ. Och nu har en stenspadestätt. Frågan är om hela havet kommer att försvinna med en stenspade. Jag märker inte så mycket skillnad på spanarna, faktiskt. Så... helt okej med en stenspade. Jag tycker jag verkar väldigt, väldigt krak i halsen faktiskt. Jag ursäktar väldigt mycket för det. Det känns som min röst är lite... Yes. Det här är en bit kvar. Någonting jag säger mig att jag borde fortsätta med det här när jag slutar filmen. Så jag tar upp de sista klossarna som ligger på botten. Och kan man springa på botten? Ja, man kan. Fast det händer ingenting. Okej. Okej, jag ska bygga en brygga. Eller fiskeställe. Som någon i kommentarerna ville att jag skulle... ut här då blir det. De här kommer att försvinna. Och jag vet att jag ska bygga eller gräva mer sån här grundare eller djupare hav under bryggan också så att det ser bättre ut. Jag gjorde inte det nu men kom igen. De ligger jämst med dem där. Och ut här då. Ut här. Längre ut. Längre ut. Längre ut. Typ här någonstans borde vara ganska bra att fiska. Frågan är då om vi ska göra en sån här. Jag måste bara rensa det här under bryggan. Det blir lättare. Det blir lättare än att göra det sen. Man ser bryggan flyta lite grann. Jag har inte tänkt mig någonting stort. Jag har bara tänkt mig att liksom, det här kommer bli öppen yta. Så att man kommer få kunna stå här och fiska. Då. Jag har inget fiskspö med mig just nu. Men det kommer vara glas dit. Och sen kommer det komma glas hit också. Då. En stubbe här antagligen. Och sen kommer det vara fritt här ute då. Så jag vet inte om jag kanske till och med ska göra en lite större yta. Nej, jag tycker nog det här räcker faktiskt. Det ser nog konstigt ut om det är en stor fyrkant där ute. Sätter man sig på bryggan här, bara hopp. Fiskar lite på nätterna. Jag vill sätta facklor... där. Runt den här sjön lite grann, så att man kan... så att man kan in ha slut på facklor. Men... oj! Var det något monster? Ett får! Bredvid en spindel. Det klarar jag. Det är lugnt, jag har mitt svärd med mig. Och jag tjänar också pengar till min andra serie. Här har du får. Och här har jag. Yay! Och här har du också. Mer får. Någon står på tur. Nope, ingen stor tur. Jag får gå och lägga mig då. När jag dödar den här spindeln, för jag vill ha lite pengar till den andra serien. Jag ska försöka inte bli, jag ska försöka att komma ihåg att inte blanda ihop olika mod med. Att jag ska komma ihåg att avinstallera dem innan jag faktiskt börjar med en serie som inte använder mod. För att det inte meningen jag ska sitta och döda monster här bara för att tjäna pengar till en annan serie. Gå och lägga oss. Hoppas inte någonting dödar mig i sömnen. Ja, det gjorde de inte. Konstigt att de gjorde det innan.
Ja. Vet du vad du gör? Vänta, jag ska kolla om jag har. Jag har det av vi. Vi har ingenting där. Inte riktigt någonting där. Vi har ingenting där. Och vi har ingenting bra där. Wow! Cleanstone! Ingenting bra, men jag har bra saker med. Cleanstone och cleanstone. Vilket betyder att vi kan fortsätta lite på andra huset. Jag köper lite varje grej här, märker jag nu. Jag hoppas inte det stör allt för mycket. Det jobbiga med det här är att när man kör vanligt, då har jag inte alla material direkt och jag har inte heller tillgång till alla material direkt, vilket betyder att jag måste samla på mig grejer, och för att planera någonting stort så är det ganska säkert att jag inte kommer klara av att göra det direkt rakt av. Och det är därför jag bara bygger på lite på vissa saker ibland, bara för att det är det jag har liksom råd med just nu. Under tiden när jag bygger någonting annat så samlar jag på mig grejer för de andra sakerna. Så nu kan vi bygga det här huset lite mer. Oj, där ska inte sitta en sån. Det ska jag inte heller göra i kanterna. Fast det gjorde jag inte heller. Det var bara den här som var borta. Pickaxe. Aj. Okej, sån här wool. Där. Ovansidan på den här ska nog också vara sån här wool faktiskt. Här har jag byggt där så. Okej. Det betyder att det ska vara clean sån här också. Och över här. Sen på det så ska det vara wool igen. Så här kommer det bli bam, bam, bam. Bam. What? Varför är det en sån där? Creeper. Jag har ingen pilbåge, men jag tror inte han har sett mig ändå. Tanken är nog att jag vill att han ska se mig. Den vill jag ha, den woolen. Yeah. Såg mig inte. Nej, han såg inte. Här hade jag nog tänkt att göra wool där direkt först. Men med tanke på hur det är nere så tror jag inte jag kommer göra det. Så vi kör så här. Däremot, bredvid fönstren här hade jag wool på nedervåningen. Jag får se hur det ser ut. Det ser väldigt stenigt ut nu så här. Och här nedervåningen har vi ju som hela vägen. Ett får. Jag får nog ha det där uppe också. Och samma sak med svart. Det är ull där med. Du ska inte leva förresten. Anledningen till det är bara för att du ska respawna och skaffa mer ull till mig. Jag har inget emot mig. Det är lugnt. Jag vill bara ha mer ull. Den creepy gillar jag. Jag ska nog ta och dra ner den här faktiskt. Kolla på mig. Kan de ens? Har de en radie neråt också? Det hade jag ingen aning om. Jag tror det är dags att skaffa pilbåge. Så vi ska gå och hämta vår fina lilla pilbåge. Nej, verktyg gör vi därför. Yes. Pilar. Vi har inga, men vi har antagligen. Då går det. Där inne har vi antagligen. Yes. Och vi hade lite också. What? Hur rann han? Hoppar han ner? Hoppar han upp?
Han kan inte rymma därifrån. Nej. Huh. Okej, det är i alla fall bra pilbågar ändå. Oavsett om creepersna rymmer eller inte. Svart wool har jag ingen. Men då vill vi ha wool där, där. Där vill vi ha en annan wool sen. Där, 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 där. Så, bam, bam, bam. Med stenar. Bam, bam, bam. Jag håller en lucka uppe här så jag kan byta den sen. Bam. Och nu har jag ingenting mer. Okej, okay, så jag kan inte fortsätta med den här. Och avsnittet börjar ta sitt slut. Eller börjar ta sitt slut. Jag har redan tagit slut. Kommer det extra långt nu. Så, tack för att ni kollade. Och jag ursäktar för att jag kanske harklade mycket eller någonting i detta avsnittet. Jag märkte att jag gjorde det i alla fall. Så, ursäkta för det. Och jag hoppas ni tyckte det var kul att kolla på det här avsnittet. Och vi ses till nästa gång. Hej då! Och här kommer det. Återigen, det mest upptummade frågan av förhållande. Yay! Okej, det där var ganska mesigt. Men ja. Kan du inte göra som man kallar den ner världen så man kan köra på den själva eller med sina polare? Det är exakt det jag kommer att ha gjort med den här videon. Så det är bara ladda ner den nyaste versionen i infobaren som ligger där nere. Och jag vet, jag har sagt att jag inte vill att andra ska fortsätta med den här Let's Play och sådana här saker. Men jag tycker den här Let's Play börjar bli gammal nu. Och den, det känns som att den börjar ta sitt slut. Den kommer aldrig riktigt få ett slut. För att så fort spelet uppdateras så kommer jag självklart fortsätta med den. Men den börjar liksom, den börjar bli gammal, så nu tycker jag det är okej att släppa den här då. Så varsågod. Men Marcus, kan du inte sätta skyltar på slash vid varje hus och namnge dem plus att namnge staden? När jag är den enda personen som bor i staden så känns det lite onödigt att sätta skyltar på det. Som liksom, som om jag skulle glömma av vad jag själv byggt. Kanske händer om jag är tillräckligt stor stad, men just nu behövs nog inte. Marcus, kan du inte skaffa Buildcraft som du hade förr? Snälla. Det kraschade mitt spel. Det var därför jag inte använde det någonting mer. Så nej, det kommer jag inte ha.